Men Göran, du tar ju inte det här på allvar. Är det här bara en lek för dig det eller? Ja. Sånt här lim man fick i skolan. Åh, vad gott. Morgon för fan, jag hittar vattenfärger här. Kom! Skitkul! Och gott lim har de också. Ja, nu är vi i Äppelbo och det är måndag morgon. Och vi ska försöka få igång min Amazon här som det är... Jag skulle tro att det är ungefär 33 grader kallt. Ja. Minst. Och prova. Och den har stått utan motorvärmare i natt, så det här blir spännande. Vi får inte filma nu! Ja, som sagt, ingen motorvärmare. Kallt är det. Är det något problem då? Det här är en intervju. Det problem med choken, för den fastnar. Ja, nu är det riggat och klart här i X härad, så nu väntar vi bara på folket. Spelar i Ekshärad och fått se lite av Ekshärad och de har fått se oss. Ja, vad trevligt. Ekshärad avklarat. En svinkall måndagkväll i Ekshärad. Strax över 20 grader kallt. Men det är varmt och skönt inne i alla fall. Och imorgon bär det iväg till nya mål. Imorgon ska vi till Oleby, strax utanför Torsby. Och då jävlar! Det var ett jävla tjat. Det var bra ikväll också.